Saknar du det här? Ja, då får du vänta ett tag till, i alla fall om du bor i södra Sverige. Efter den tidiga sommarböljan i landet har extremväder i olika former visat sig i hela landet, bland annat genom kraftiga åskväder. Och nu varnar SMHI för nästa stora åskväder. Under onsdagen har solen svårt att tränga igenom de tunga molnen i Malmö, Helsingborg, Kalmar, Karlshamn. Ja, egentligen hela Sydsverige får det tufft. Kring lunch började ett lågtryck röra sig söderut från Göteborg som ställer till det på flera håll. Enligt SMHI väntar kraftiga åskskurar som lokalt kan ge mycket stora regnmängder.